Veckans uppdrag. Iskörning på Åresjön. Tanja får bra snurr på däcken. Och Vera drattar på häcken. Yes, när siktar vi på var är backen? 5-6 timmar tror jag. Enligt min beräkning... Åre ligger där då. Där uppe ja. Ja. Det var lite längre än vad jag hade tänkt mig. Ja. Så 7 timmar då kanske? Ja. Då får vi åka nu. Jag tror vi kör på GPSen idag också. Nej, jag orkar inte köra mer raksträcka nu, Vera. Vi måste vara framme. Ja, vi är ju här. Imorgon så tänker jag att vi ska få spåra ur lite och då ska vi åka iskörning. Yes, finns det här? Ja. Var är Niklas? Var är Niklas? Vi är taggade. Vilken entré, Niklas. Ja. Shit, hej. Hej. Tack så mycket. Är det den här bilen vi ska köra? Den här ska vi köra. Ja. Kul. Plug-in hybrid. Vi ska ner på isen. Vi ska göra lite olika övningar. Nu ska vi göra en bromsundanmanöver. Yes. Simulera att en älg kommer upp. Du ska väja för älgen och komma tillbaka på körbanan. Och inte köra på mig. Jag läser det. Ja, bra. Litar du på mig, Vera? Yes. Men ska han stå där? Åh, oh, nej. Okej. Okay. 70. Åh, adrenalinet. Alltså jag har ingen koll alls. Lugna oh my god. Denna gången. Du måste titta nu. Okej. Okay. Ja. Oj, förlåt. Åh, oh, nej. Jag får underkänt. Hoppsa. Förlåt. Nu har du ser. Och sen ska du drifta. Och det är sånt här man kör runt i. Precis. Fyrhjulsdrift i en cirkel. Alltså, det är så kul. Okej. Tack Niklas, det här var superkul. Woo! Tack. Nej. Jag tänkte vi skulle... Vilket drag det var. En sista bild här nu då. Kör vi.